Idag är en speciell dag. Det är den 28 april och igår bestämde jag att jag ska satsa mot Speedgolf SM 2023 som hålls den 20 augusti på Österåkers golfklubb. Det ska bli riktigt spännande. Jag vet väldigt lite om speedgolf. Så idag börjar planeringen och satsningen mot Speedgolf SM 2023. Ja, idag dag ett av löpträningen för SM. Jag undrar vad jag har gett mig in på. Det är tufft, men måste få upp kondition så att jag orkar springa i 7, 8, 9 kilometer med några golfklubbor, så att det är bara att nöta på. Ja, jag är ute och tränar lite idag. Och försöker lista ut vilka klubbor jag ska ha i bagen när jag spelar speedgolf. Reglerna är max 7 klubbor och idag är jag väl ute och tränar med 5-6 klubbor i bagen. Men ska väl kapa ner det till 3-4 klubbor när det gäller sen. Just nu lutar åt driver, kanske järn 7, en 60 gradare och en putter kanske. Så ligger jag till just nu i planeringen vilka klubbor jag ska ha. Men om du spelar speedgolf så ge gärna tips. Ja, jag tror egentligen att den här bagen är lite för stor. Det är den minsta bagen jag har, det är en träningsbag, men den känns lite stor och klumpig när man springer runt faktiskt. Men om jag plockar ut allt i bagen och minskar klubborna så blir det nog ganska lätt att spela i alla fall. Men vi får se. Man kanske ska ta med sig två klubbor och bara springa med klubborna i handen helt enkelt. Något som jag upptäckte ganska lurigt med speedgolfen är ju att man har inte med så många klubbor. Det blir mycket halvslag från lite luriga längder där man känner att man saknar klubbor. Så det gäller att försöka klara av den då, trots att man inte har alla klubbor. Sen är det lite svårt att springa och slå under stress har jag märkt. Så att det är tur att jag har drygt 3 månader på mig att träna inför SM. För visst, jag är mest med för att det är roligt att testa, men kan jag vinna SM? Det är frågan. Just nu känns det inte så, men jag ska inte komma sist på SM i alla fall. Det lovar jag.